Mm. Ah!
får bara sitta så här också, bara titta med alla andra familjer. Kom man upp på vägen. Ja. 95% av bilarna som åkte av i Örebro förra året utan att leda ledare. Som tre eller fyra bilar samtidigt åkte på åkte. Bakrutan. Yeah.
på vägen och det är vanligt nog. Det är för fan inte många på.